Hej! Här kommer en textuppgift med samband i koordinatsystem för dig som kanske vill ha lite mer utmaning i uppgifterna. Den här uppgiften lyder så här. Vinsten under ett år för ett litet företag i metallbranschen är beroende av antalet anställda. Vinsten, de har räknat den i 1000 euro, kan beräknas ungefär med hjälp av ett sådant här uttryck. Det vill säga vinsten, f av x, är lika med minus 2x kvadrat plus 24x minus 25. Det här början här, minus 2x kvadrat, det är inte fråga om en linje nu eftersom där finns x kvadrat, utan det är fråga om en parabel, det blir alltså en kurva. Och eftersom det som står framför x kvadrat säger hur den kurvan så är det ett negativt tal, så den här, om man skulle rita den, så skulle du få en kurva som öppnar sig neråt. Och frågan lyder här alltså, att hur många arbetstagare ger den största vinsten och vilka är funktionens nollställen? Det ska vi titta på. Och vi skulle kunna rita ut den här, men det är ganska svårt att göra det för att det blir rätt eftersom det är en kurva att sedan avläsa. Så i det här fallet så har jag valt att räkna ut. Och jag har gjort den alltså en värdetabell med antal anställda x och vinsten i 1000 euro. Om företaget har noll anställda så då går de på minus 25 000 under det året. Har de en anställd så går de på minus 3 000. Har de två anställda så går de på plus 15 000. Alltså nollställe för det ena nollställe så ligger mellan 1 och 2. Det vill säga att det är viktigt för företaget att ta reda på att när går de på plus. Så de måste ha åtminstone två stycken anställda för att gå på plus. Men det här var inte ändå där de går mest på plus. Vi ska se vad vi hittar toppen på den här paraden. Det vill säga, det här stället måste vi hitta. Med fyra anställda, här hoppar jag lite för att få det att rymmas. Med fyra anställda så gör de en vinst på 39 000. Med fem anställda, 45 000. Med sex anställda, 47 000. Med sju anställda, 45 000. Jag kommer tillbaka till, det vill säga nu har jag nått den här kurvan på väg neråt på andra sidan. Så fem anställda och sju anställda är lika stor vinst. Men toppen på den här kurvan så finns i sex anställda. Så det lönar sig för företaget att ha sex stycken anställda. För då gör de en årsvinst på 47 000. Men max antal anställda vad de kan ha ser vi här. De har vid 10 är det 15 000. Vid 11 så är det då minus 3 000. Vi ser att den är symmetrisk med den här sidan. Vid 12 stycken så skulle det vara minus 25 000. Alltså samma sak som vid 0. Så den skär alltså axeln vid 0 och vid 12. Så att vill de gå på plus så ska de ha mellan 2 och 10 anställda. Och bäst är det om de har 6 anställda. Lycka till med lite utmanande textuppgifter.